Hej! Hej! Nu äntligen har vi hittat till Villa Maritim. En av de äldsta fungerande restaurangerna i Marstrand. Hur tänker du presentera årets sill? Jag har en ganska klar idé. Ja. Det ska gå lite utanför ramarna. Ja. När jag menar en klar idé så menar jag också en klar sill. För att vi har krämiga sillar och vi har klara sillar. Klarinlagda. Och det kommer bli en klarinlagd sill. Med lite sting och lite exotisk svensk smak. Så att det är väl ungefär det jag kan säga. Men det låter ju himla spännande. Ja, det kommer det bli. Ja, sen får vi se vad folket tycker. Det är ju alltid det. Smaken är som. Ja, så nu håller jag på och ställer in receptet lite och provar på några kompisar och, så att vi liksom får rätt stuk på allting. Men jag tror att vi är där. Det är några veckor kvar, men vi närmar oss nu. Thomas, ja. Det var en glädje att tala med dig. Ja, tack. Vi kommer att vi ses snart om några veckor. Det är absolut att vi gör. Ja. Och sillen sen är den första helgen i juni i år. Den första juni. God sill på dig. Ja, detsamma. Tack.